allesammans och välkomna tillbaka till en ny adventskalendersäsong. Idag så öppnar säsong nu du, video till och med, men det är mitt i en kalendersäsong. Det är mycket korrekt Margareta. Det här är Goodiebox adventskalender och det är en sån här kalender vet, som ni ständigt frågar efter och säger så här: var är den? Kommer den? Nu är den här. Jag har fått den här utav Goodiebox och jag är lite osäker på exakt vad den här kostar. Om man ska vara helt ärlig, när det kommer till Goodiebox så brukar den vara väldigt varierande. Aldrig en av de bästa. De är inte alltid jättedåliga också. Jag vet inte, jag har inte jättehöga förväntningar på den här kalendern. Liksom så, om jag ska vara ärlig. Men jag är väldigt tacksam och glad att jag har fått den här från Goodiebox. Jag tror att det är ni också, så vi får öppna den i tid. Jag har också fått här, i kartongen så låg det också en liten bok där man alltså kan se allt innehåll, men vi ska ju givetvis öppna den här tillsammans. Om ni inte vet vem jag är, tjing tjing, jag heter Margareta. Så här år köpte jag över 100 stycken adventskalendrar. Vi närmar oss 80 nu på kanalen, vi är över 70 gott och väl. Och det har gått så jävla fort i år. Och varför gör jag det här? Jo, det är för att ni ska kunna ta bättre beslut med era hårt ihoptjänade pengar, så att ni köper er en bra kalender till i present till er själva, whatever. Och we have no mercy here. Så här är alltså Glossy Box. Nej, Lord have mercy. Det här är Goodiebox adventskalender. Och den ser alltså ut så här. Det är liksom små trudeluttlådor här i, jättefint. Och här uppe också på boxen så står det Goodiebox. Den här kan man definitivt använda som sortering, så att säga, så som organisering efteråt. Det gillar jag jättemycket, de är fina nog att kunna göra det. Så jag tänker att vi hoppar in i den här videon. Tryck jättegärna på prenumerationsknappen om du inte redan gör det. Och kika för tusan in de andra adventskalendervideorna, för att jag lovar att du inte har sett allihopa. Alltså det är omöjligt. Det är några stycken som fortsätter envisas med att de, jo men vi har sett alla. Och då tänker jag, oh, Lord have mercy, hur har du hunnit med det? Nu öppnar vi. Och jag tror att jag kommer börja med att göra så här. Jag vet att det är lite tråkigt, men annars så håller den här, alla jag på och driver ut de här stackars lådorna 600 gånger i minuten och ni blir tokiga. Och jag blir tokig. Så jag stoppar bara lite här så att jag ser. I promise to show you. I lucka nummer 1 är här uppe. Och över den så är det en tom låda, gissar jag. Ja, nej, den var bara åt fel håll. Jag kanske har fått deras fotoex, jag är lite osäker. Jag vet faktiskt inte riktigt om Goodiebox adventskalendern har släppts än, eller om den kommer släppas. För jag har ju då fått den här utav Goodiebox. Och förresten, jag vet att jättemånga av er vill vinna er egen adventskalender. Och jag tävlar ut jättemånga i kalendern här på YouTube givetvis. Men jag tävlar också ut jättemånga på min Instagram. Så missa inte det där. Nu öppnar vi lucka nummer 1 i Goodiebox adventskalender. Och i lucka nummer 1 så har vi från märket Avant. Vi har fått deras Deluxe Hyaluronic Acid Lifting Face och Eye Night Cream. Och det här Avant är ju ett så här väldigt lyxigt märke som ofta, det är ganska dyrt, det är ganska lyxigt, som ofta dyker upp i, du vet, Glossybox, Goodiebox, Look Fantastic och så. Men det är alltså ett skincare märke, jävligt snygga förpackningar tycker jag. Och jag älskar ju lite fetare och rika nattkrämer, vilket jag tror att det här är, för det är shea butter som första ingrediens, typ almond oil och så. That's the first one, 50 ml också, så det är en full storlek. Lucka nummer 2 såg jag här någonstans, den är här i, ser ni? Den är i mitten, fluffet. Låt oss se vad som är i lucka nummer 2. Ett nagellack ifrån Nailberry, så har vi fått deras Oxygenated Nail Lacquer i Blue Moon. Och ser ni vad fin den här Blue Moon är, eller? Enormt fin färg, alltså det är metallic blå. Älskar, det står att det är veganska. Color your nails healthy. Jag vet inte riktigt vad det betyder. Men är det inte så mycket doft eller? Oh, det var verkligen nagellacksdoft för det, ska jag säga. Men spännande. Jag tror att vi har fått det här märket till någon annan adventskalender också. Jag vet inte riktigt var, när, hur och så vidare. Men jag är ganska säker på att vi har sett den här förpackningen innan i år. Inte alls i den färgen dock. Trean var precis bredvid nummer 2. Så vi tar den på en gång. Vi hugger den bara. Och i lucka nummer 3 så är det, ja, jag har ingen aning, kommer dö. Man säger väl inte dux utan dö. Åh, oh, är det ett rouge kanske? Åh, oh, det är det. Kolla vilken fin färg till rouge. Blush i färgen Bloom ifrån då kommer då. Så här ser alltså loggan ut på. Jag vet inte om ni ser ett jävla dritt. Fokusen är inställd på bakgrunden så att ni ser såklart när jag öppnar kalendrarna. So that's what it is. Okej! Okay.
fullstorlek rouge. Vi har 3 luckor och 3 fullstorlekar. Och det är inte fy skam, eller? Inte alls fy skam, faktiskt. Här nere är 4:an. Jag letade. Men däremot så, jag måste bara fixa det här för tror jag innan. Visst har vi inte öppnat den här. Den här är också den för jag håller det. 21, den hade vi letat efter annars sen tills vi dör eftersom jag vände på dem. Lucka nummer 4 då. Och i lucka nummer 4 så är det en borste. Jag älskar ju sminkborstar. Jag tycker verkligen att det är en sån här grej. Sminkborstar behöver inte vara dyra, men det är viktigt att du har bra verktyg. Ooh, det här är från Nirea, deras finishing powder brush. Jättemjuk och härlig. Wow, va? Och det här ser verkligen ut som en som kommer passa jättebra för bronzer, highlighter, rouge och så vidare. Alla puderprodukter till ansiktet. Very nice. Perfekt till blushet i förra lådan ju. 5:an har vi också här nere. Skulle behöva min lilla spatel kanske. För att inte använda naglarna, mina nya fina naglar som verktyg. Lucka nummer 5. Där har vi första bebisen och det är från det här jävla märket. Jag måste googla det efter den här videon, ska jag göra det direkt om jag inte redan har glömt det då. Så ska jag försöka ta reda på hur fan man uttalar det här. Men det är alltså Jorgobi. Och det här är deras hyaluronic serum. Vi brukar få deras niacinamid serum och lite andra produkter. Den har vi fått många i år också. Men märket är superbra och förtjänar definitivt mer hype för de har riktigt bra produkter. Jag tror dock inte att jag har testat hyaluronic acid serumet faktiskt. 6:an har vi också här. I den här ordningen. Och i lucka nummer 6 så har vi det är från Lux Liss, deras Japanese Legend Cherry Blossom Blossom Rose Shampoo. Åh fy fan, vad det luktar illa. Och det här tycker jag är tråkigt och jag står fast för det, även om det här är 40 ml så är en helt okej travel size. Jag vill ha balsamet i matchande. Jag skulle aldrig få för mig att testa ett shampoo utan att ha i alla fall shampoo eller balsamet också. Gärna hårmasken också, men jag tycker i en kalender så kan vi i alla fall bära balsamet också. Och den kanske finns i de här lådorna, det vet inte jag. Men jag vet inte. Här ser också sjukt budgetigt ut. Det här ser ut som väldigt budgetigt. Jag vet inte, tråkigt. 7:an har vi på samma nivå här. Det kanske är balsamet då. För att lådan är likadan. Det är det. Okej, det var ändå nice. Det här är Volumizing Care Conditioner. Det gör mig betydligt gladare, ska jag säga. Och det är kanske bara jag som tycker att de här ser jätte budget ut. Men då blir jag ändå gladare. De hade gärna fått ligga i samma lucka. Men jag accepterar och tolererar att de är två olika. För vi fick i alla fall båda. Vad är 8:an då? Den var här. 8:an var i mittenfacket. I lucka nummer 8 så har vi från Rodial Fancy Fancy, så har vi fått deras papilla enzym scrub. Och det här är alltså en exfoliering till ansiktet med enzymer i. Och det är ju en ganska mild variant utav exfoliating. Och Rodial är ju ett ganska lyxigt brittiskt varumärke. Väldigt populärt. De är också moderbolag till sitt dotterbolag Nip and Fab, som ni vet att jag absolut älskar. Och de gör sina grejer på samma fabrik. Så ni kan ju tänka er att det antagligen är relativt liknande grejer i dem. Men spännande! Rodial! Room, room! Här har vi lucka nummer 9. Det är en lång jävel. It's a long one. Oh nej, en fil tänkte jag säga. Jag har fått en kam. Den luktar eller? Eller är det bara något annat som har doftat över? Jag måste bara se. Den är ju, jag tror att det är något annat som har doftat av sig på den här. Men det här är alltså en kam. Jag gillar i och för sig kammar med breda så här. För att det kan man dra ut lockar och så med. Men jag vet inte hur ni känner. Men jag har redan några sådana. Och det är en ganska tråkig grej att få. Samtidigt som det finns väl värre utfyllnadsprodukter än en kam. Men det är i alla fall från B. McKay Eco Beauty. Så det är nog kanske en nedbrytbar kam. Vilket jag i och för sig är fett positiv till. 10 letar jag efter. 11 är här. Ja, den var ju den jag var på. Åh, herregud. I lucka nummer 10. Så är det en kräm. Ifrån Able Skincare London.
Hydra Glow Glycolic Firming Face och Neck Mask. Det här är alltså en ansiktsmask. Jag har aldrig hört talas om märket innan. Det här är en ansiktsmask som både är exfolierande och återfuktande. Ja, jag tycker det var en ganska bra beskrivning på hur tråkig jag tycker den här produkten var. Men, Able Skincare har vi där. I do not mind. Jo, det var fullstorlek och det gillar vi ju såklart. Jag bara, jag har ingen referens liksom. Ser också rätt så här, du vet, tråkig ut liksom. Inte så spännande förpackning liksom. Lucka nummer 11, där har vi en kytmask ifrån Mikura, deras Zen Beauty Harmony. Det är en hand mask glove with creamy serum och serumet där är från Rose och Rose Hip Extract. Så det här är alltså en kytmask för dina händer. Och det här har vi pratat om tidigare, så jag tycker att det är roligt att de har något annat än kytmask för ansiktet. Love. Det verkar vara ett norskt märke, men det är ju såklart manufactured in Korea. Det är det enda rätta när vi pratar kytmaskar. Lucka nummer 12. I lucka nummer 12 så är det. Jag älskar Verso. Verso är ett svenskt löjligt bra och lyxigt märke. Jag älskar Verso. Och det här är deras cleansing balm. Jag tror inte att jag har testat Versos cleansing balm. Det är en gently exfoliating och moisturizing cleanser. Skonsamt exfolierande och fuktgivande ansiktsrengöring. Jag vill bara veta vad det är i den som är exfolierande då. Spännande. I will try that one. Älskar Verso. Alltså älskar Verso. 13. I lucka nummer 13 så har vi från Elika Beauty deras Illuminator. Och det är, den står att den är 100% natural är det inte. Och det betyder ju såklart att den har hur är den highlighter? Jag vill inte prutta ut saker, men ja, det är en 15 ml Illuminator i alla fall. Den där ska jag spara och testa. 15, var vi på 15 eller? Nej, för fan, vi var på 14. 14 var bara upp och ner, så jag kunde tydligen inte läsa ordentligt. I lucka nummer 14 så har vi ifrån Marie Stella Maris deras Voyage Vetiver Body Wash. Ska se här. Det var den här som luktade över på kammen. När jag sa ju att det, luckan som kammen kom i, sa jag, den doftar så mycket och det är definitivt den här. Den doftar just, jag förstår det, den heter ju den vetiver, så det är vetiver, sage och sea salt. Otroligt så här, ni vet, clean doft. I min huvud och mina, så tycker jag att ett maskulin, alltså det är en väldigt maskulin doft, även om de skriver att det är unisex och så. Så är det här definitivt en maskulin doft för mig. Jag vet att det inte är så det är, men i mitt huvud så skulle jag inte kunna ha den här på mig. Eller dofta så, och jag tycker inte att den doftar gott. Jag vet inte om jag hade haft något emot något om Fredrik luktade så, men jag tycker inte att den luktar gott. Lucka nummer 15 så har vi en We Love Lip Balm. Det är en sån här, ni vet, med pappersförpackning. Luktar extremt gott. Velvet Shine. Perfect for a subtle glow. Så det verkar vara lite någon typ av pigment i den här. Den hade en väldigt fin färg på insidan. Luktar också jättegott. Jag älskar läppbalsam. Den ska jag absolut behålla. Även om jag aldrig har sett märket innan. Det här är väl det som är lite roligt i för sig med Goodie Box. Att det är majoriteten av varumärken har jag liksom aldrig hört talas om innan. Och det är ju roligt tycker jag. Hade det här varit för några år sedan, vi säger 3 år sedan kanske, när jag inte liksom hade riktigt lika mycket produkterfarenhet som jag har idag, då hade jag antagligen tyckt att det var jättekul att få utforska så mycket nya märken. I nummer 16 så har vi från Flanier deras Lily Bloom Hyaluronic fullstorlek serum. Radiance serum, veganskt. Det står inte så jättemycket om den, mer än att det är ett vivifying serum i fullstorlek. Okej.
Jag vill gärna ha lite mer smink om jag har fått önska, eller? 17 har vi då. Och i 17 så har vi, oj, ifrån Duff Beauty så har vi fått deras press on nails. Och du vet, det här är så inne nu. Alltså lite på TikTok, typ alla använder fan press on nails. Och jag har hört att Duff Beautys variant är riktigt, riktigt bra. De är tunna, lätta att använda och så. Och det här är alltså precis som du vet, som ni limmar fast bara plupp, plupp, plupp. Och de ska tydligen sitta sjukt bra. Ja, vad jag har förstått det som så har de här kommit extremt långt. Gud vad jäspar jag. Klockan är inte ens speciellt sent. Det här med kalendrarna börjar knäcka mig tror jag. Jag har haft många dagar, många, många långa dagar nu här på rad. Typ sådär 40. Men, ja, jag har hört jättebra om de här. Någon gång när jag tar av mig naglarna kanske jag ska testa. Men just nu så är de ju där. 18 har vi här nere då. Den är stor. That's what she said. Den väger ingenting dock. Oh my god, vilken jävla luring. Den största kartongen. Det luktar jättegott där i. Största kartongen och minsta produkten. Jag känner mig lurad. Oj, oj. Nej. Vad hände? En kartong flög iväg och en sån där. Det här är i alla fall en tweezer. Alltså en pincett. Tråkigt tycker jag. Men okej. Okay. Det finns absolut värre saker. Att få i en kalender. Nu har jag ju då inte lägger kvar min spate. Så vi öppnar lucka nummer 19 utan. Och det här är också från samma märke som innan. Kommer du. Franska. Det här är face cream. Hydrating och moisturizing. I full storlek eller? Åh. Snygg förpackning också. Och de har de här, ni vet, aluminiumförpackningar som jag älskar. Okej, love. Den där ska jag också testa. Åh, kul, jag kan inte behålla så himla mycket. Jag har redan behållit alldeles så mycket från kalendrarna. Men jätteroligt med fullstorlek också. 22, nej vi ska ha 21. Är vi på 21? Nej. Åh, gud, jag är så dramatisk hörni. 20 är vi på. Åh. Och i lucka nummer 20 så är det någonting tungt. En hård tvål, de är tunga. Ugh, tråkigt. Tråkigt tycker jag. Det här är från, det luktar fruktansvärt gott då, från Yuzu. Jag vet inte om det är märket eller om det är, nej det är nog doften. Tangent tror jag själva märket heter. Och det, den luktar alltså Yuzu och den luktar enormt gott. Och den är så himla snygg också. Så om jag nu skulle använda en hårtvål, då är det definitivt den hårtvålen jag skulle använda. Lucka nummer 22. Där i har vi en fullstorlek mascara. Det är från Gosh Copenhagen som är ett danskt varumärke. Det är deras Blown Away Mascara. Och Gosh är ju ett jätteroligt märke tycker jag. Alltså de gör så mycket bra. Så I'm excited about it. Jag älskar också fullstorleken. Ni vet ju hur man är. 22 var här. Och i 22 så är det handsprit eller? Nej, det är en handkräm från Han. Han gör också, det är därför jag kände igen förpackningen. Handsprit, jag har den i min handväska. Och det är en sån här, du vet, det ser ut så här och sen så trycker man ner här så åker den ner och så kommer ut sprut. Och de är svinbra, men det här är i alla fall en Nourishing Probiotic Complex Carrot Kick Hand Cream. Fett snygg också. Alltså fett snygg för att vara en handkräm. De brukar se rätt jävla tråkiga ut. Och sen har vi då lucka nummer 23 som är våran näst sista. Och vad är det då i den? Det är ifrån Symbiosis. Som är ett väldigt så här, ni vet, hudterapeutiskt märke. Med andra ord, bra produkter i regel men jävligt osexiga förpackningar och så vidare. Och det här är då deras Blue Light Rescue och Protection Eye Cream. Och det här är alltså en fullstorlek i ögonkräm. Den ser jättetrevlig ut tycker jag. B3 i och så. Ja, men alltså kul produkt, fullstorlek också. Och sen ska vi då se vad som är i sista luckan. Och i lucka nummer 24 så är det från Tromborg. Deras Mud Mask och den här är lyxig och dyr. Här har vi också en fullstorlek då i slutet. Och det här är en produkt som de är, gud min har typ torkat upp dock, ser ni? Den har lämnat kanterna helt. Ser ni? Undrar. Ja, min är också stenhård. Så min har torkat upp så den här går ju inte att använda. Tråkigt tycker jag.
när det märker, det här är säkert en ganska så här restprodukt som de säkert inte har sålt, förstår du? Och så har de gett dem till Goodiebox. Jag tycker att det är ganska tråkigt och jag tycker det är otrevligt mot sina kunder och inte så kul när det är ganska tydligt att den lyxigaste produkten typ i lådan som också ska vara nummer 24 liksom typ, alltså den här har inte ens lite torkat upp, den här har ju verkligen, alltså kolla bara på den, den är stenhård liksom, det finns liksom ingenting där för mig att ge och jag tycker att det är lite tråkigt. Även om jag fått den här från Goodiebox hade jag blivit väldigt besviken om min sista lyxigaste produkt är uttorkad faktiskt. Och that's all I have to say about that. Vad tycker jag om kalendern då generellt? Jag tycker att det här är en ganska rolig kalender. Det är mycket fullstorlekar, det är en rolig mix. Mycket roliga märken. Ni kanske känner igen dem mycket mer än mig. Men jag tror att det här är inte typiska märken som finns i Sverige så himla mycket. Men de är roliga och det är säkert jättebra. Jag tycker att det är en rolig mix. Är det den bästa kalendern i år? Absolut inte. Är det en dålig kalender? Absolut inte. Supertrevlig kalender, men inte mer än så. Jag vill jättegärna höra era tankar nere i mitt kommentarsfält. Och tack jättemycket Goodiebox för att jag fick den här utav er att öppna. Och så hoppas jag att ni allihopa har en fantastisk dag. Så syns vi igen snart.